Men, ni som har sett, då är det ju att jag träffar en viss person som folk känner till. Att jag dejtar den här, att jag reser runt på hans pengar, att jag gör, gud vet vad jag gör. Det här är absolut ingenting som stämmer. Jag träffar inte han, jag dejtar inte han, vi är inte tillsammans, jag såg något TikTok. Det här var igår, kom det också nya TikToks, Diana och den här personen tillsammans. Man bara, va?